Dessa tre enkla steg kommer säkerställa att din Formula Pro Advanced doserar korrekt varje gång. Steg 1. Kolla upp mäthjulsinställningen för just ditt pulver på vår hemsida. Denna inställning gör att din Formula Pro doserar enligt ditt pulvers specifika pulver- och vattenförhållande som anvisat av tillverkaren, så flaskan är tillredd korrekt. När du kollar upp din mäthjulsinställning, utgå alltid från listan som är specifik för ditt pulvers ursprungsland. Försäkra dig även om att du har stämt av hela pulvrets namn i listan enligt ditt fabrikat och pulvertyp. Till exempel varumärket Enfamil erbjuder Gentlease och Neuropro Gentlease. Dessa pulvertyper kan ha olika mäthjulsinställningar. Steg 2. Innan du använder maskinen, se till att pulvernivån alltid är inom min- och maxlinjerna på pulverbehållaren. Om pulvret hamnar under minlinjen så kommer maskinen inte dosera korrekt. Om du kan se orangea eller grå instrumentdelar så behöver du fylla på med mer pulver i behållaren. Steg 3. Rengör din Formula Pro efter var fjärde flaska. Maskinen kommer indikera när det är dags att rengöra tratten för att förebygga ansamling av pulverrester. Tvätta och låt tratten torka innan du använder den på nytt. Du behöver också torka av undersidan av pulverbehållaren för att avlägsna alla pulverrester. För att göra rengöringen av tratten enklare så finns extra trattsätt att köpa på vår hemsida. Då har du alltid ett rent trattsätt redo när det är dags för rengöring. För fler tips eller vidare hjälp, besök vårt Formula Pro Advanced Information Center eller kontakta Baby Brezza kundsupport.